Invändigt ett YouTube class. Här kommer fem King of Twilight med snabba kliv. Galopp 7 Pure Steel. In mot svängen, fem King of Twilight till ledningen i ryggen. Ett YouTube class, tredje och tre Västerbo Exciting. Därefter i andra spår, fyra Konrads Palle med där på innen två GR Torso. Ur svängen med fem King of Twilight i ledningen med i ryggen ett YouTube class. Först i andra entré Västerbo Exciting, 500 meter, kilometer tiden 13,4. Gopen på gång, längre ut i banan tillsammans med 8, Nehemiah Boko. Via tredje tar nu plats utvändigt till ledande 5, King of Twilight, mindre än 1500 meter till mål i ledarryggen, ett YouTube class. 3, Västerbo Exciting, nu som 2 i andra spår, 3 ytter, 4, Konrads Palle med som 4 i andra spår, 9, Kort, Red Hand, 3 på innen, 2, GR Torso, 4 på innen, 10, Kan, Pai, Chano, följs av 6 i mer, upp till varvning, främst 5, King of Twilight, kilometer tiden 15,5, 8, Nehemiah Boko är där på utsidan, på innen, 1, YouTube class. Där som två i andra spår, 3 Västerbo Exciting. Vi är ute på slutrundan. Magnus Dahlén tränat där fram i ledningen. Carl-Johan Jeppsson anför tillsammans med 5 King of Twilight i ryggen. 1 YouTube class. 8 Nehemiah Boko där i andra spår följs av 3 Västerbo Exciting ut på långsidan. Långt ner, 9 Kort, Red Handed via tredje, 5 King of Twilight har travat 1500, gör det på tiden 15,6. 8 Nehemiah Boko där på utsidan, attacken kommer nu från 3 Västerbo Exciting. Han är där i tredje, vi är inne i svängen, främst 5 King of Twilight. Upp som andra, 3 Västerbo Exciting, 5 King of Twilight, han är där på utsidan, 3 Västerbo Exciting, 5 King of Twilight, 3 Västerbo Exciting försöker, 5 King of Twilight, Västerbo Exciting jobbar vidare där på utsidan, de är sida vid sida, det är 3 Västerbo Exciting!